Kanadas generalkonsul i Hongkong, Jeff Nankivell, säger att landet har en plan för att evakuera omkring 300 000 kanadensiska medborgare från Hongkong om nödvändigt. Enligt Nankivell är det i nuläget inte mycket som Kanada kan göra för demokratiaktivister som söker asyl. Kanada har uttryckt oro för att den nya nationella säkerhetslagen i Hongkong kan försätta både Hongkongbor och utlänningar i fara. Den nya lagen infördes i juni och bryter mot det överlämningsavtal som den kinesiska regimen skrev med Storbritannien. Enligt den skulle Hongkongs friheter förbli oförändrade fram till 2047.